Det är lopp 7 V42 V55 V3 Akademisprinten i samarbete med Hälsinge Trav AB, Tjomsans Racing Stable Aktiebolag, MBV Care Handelsbolag och Taxi Drakstaden. Klart för start. Ekipage har cirka 100 meter kvar till start. Där lämnar bilen fältet invändigt, försöker ett bav och lås utvändigt. Där nummer 2, Tikiero Griff. Det var ett galopp för nummer 7, Sefyr Kronos. Tikiero Griff tar hand om ledningen upp på utsidan. Nummer 3, Millionär. Vi har längre ut i banan också, Raining Money. Nummer 3, Millionär, pressar sig till ledningen in i första svängen. Följer där bakom, det gör 2, Tikiero Griff. Första häst i andra spår, Raining Money. Där bakom i andra spår, andra på ett utvändigt, 9 Karelin skuggas av 10 High Spirit. Samtidigt som Millie Millionaire kommer upp till 500 meter, har nu passerat. De öppnar 500 på 11,4. Fjärde paret utvändigt, där sitter nummer 6, Chocolate Gold, avslutar i andra, det gör 8, Stålvarning. Tredje paret invändigt, ett above och lås. Vi har också 11, Sugar Makes Me Crazy. Stor lucka till 7, Sefyr Kronos, när vi nu har 900 meter, Emily Millionaire. Har på utsidan, Raining Money. I andra paret utvändigt, perfekt placerad, 9, Karelin. Ryck på ledaren, Tekiero Griff. Andra, tredje paret utvändigt, där sitter 10, High Spirit. Har bakom sig, Chocolate Gold, avslutar 8, Stålvarning. När vi nu har dem upp till 1000 meter, då pressar 5 Raining Money på ledande Millie Millionaire. Vi varvar på 1,11,4 när vi nu ska strax in i slutsvängen. Grepp på övertag in i sista sväng, då pressar sig till ledning nummer 5 Raining Money. Lämnar de öarna, kommer snabbt i spåren 10 High Spirit. Nummer 10 High Spirit tar upp jakten på en bortflyende 5 Raining Money. Nya krafter finns i 3 Millie Millionaire som nu går ut för angreppet. Då galopperar nummer 10 High Spirit. In mot upploppet kommer vi nu med nummer 5, Raining Money. Millie Millionaire har inte gett upp hoppet där på utsidan. Raining Money fortfarande för en Millie Millionaire kämpar. Vi har där bakom också med Locka Tekiero Griff som försöker gå i närkamp. Men då lättar Örjan på linjerna med nummer 5, Raining Money. Örjan Kinström för 2 och 3. Ja, akademisprinten blev precis som vi inom Travakademin önskade när vi instiftade loppet, kortlopp, och oj, vilket race, Örjan. Ja, det verkar som man tycker om när det går lite bra fart hela vägen, så jag lät att springa på som man ville själv. Såg ut som Millie Millionaire kom i kapp igen lite grann i sista svängen, eller var det att du tog upp lite? Nej, han rumplade till och tappade travet ganska ordentligt ett par gånger där, så att vi fick ta upp och börja om, men sen när vi kom in på rakan så flöt det bra igen och då gick han ju undan på fint med lite kraftig kvar faktiskt. Härligt att se, tack för uppvisningen. Ja, tack, tack. Grattis, och vem har vi med oss här? Jag heter Lina. Och sköter den här? Ja. Fantastiskt, vilket lopp gör. Ja, han var jätteduktig, han tappade travet lite i sista sväng, men han är riktigt bra när han fungerar. Du får gå och klänsa lite nere på Solvalla i helgen. Har du någon ut som tävlar som du sköter? Nej, jag får åka till Hagmyren imorgon istället. Det är kul det med. Välkommen dit och jag säger stort grattis till dig och Daniel också. Ja, tack så mycket. Varma applåder för årets vinnare utav akademisprinten Raining Money, stall Redén, Örjan Kildström.